Hallå, hallå och välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt där jag håller på med min stekpanna och en creeper som bor i mitt hus här. Jag vet inte hur han kom... Okej, han kom in för att den var öppen. Förklara en del. Det är alltså monster utanför mitt hus. Jag vet inte riktigt vad jag tycker om det. Där har vi en creeper. Jag gjorde den här stekpannan nyss, lite sten för den var så billig. Jag ska se om den är något bra. Ja, det var den. Det var den knockback på den. Okej. Den var bra ända tills den gick sönder. Det var ju tråkigt. Den hade åtta i... Vad heter det? Ja. Jag fick slå med den 8 gånger, tror jag. Och det är förbrukat nu, då, så då... Den tracy. Så jag har gjort lite kister där ute. Nej, jag får fortfarande inte sova. Oj. Det är för att du är i mig. Jag kör riktigt fega strategier här nu, som jag vill inte dö. För man slår ju så fruktansvärt hårt. Vi gör sådär så får vi fixa ett svärd åt mig, tror jag. Vi kör lite ett järnsvärd på det här, kanske. Vi ska se om vi kan sänka ljudet på vädret lite här också. Väldigt högt väder, så. Och så gör vi ett litet svärd här. Ska ta lite mat här också. Jag håller på att smälta ingot i källaren. Smälter ihop lite saker. För att få det att funka. Jag tror att det blir ganska bra. Den excavator också, den får jag bara gräva med 20 gånger. Men då får man 3x3 hål. Och nu är ni välkomna in. Hallå, hallå. Nu var det någonting som ramlade. Någonting uppe på mitt hustak kanske. Det är ju platt. Nej. Då går vi väl och lägger oss då. Verkar det vara clearat. Hallå? Varför får jag inte komma in, tack? Så. Idag tänkte jag, om ni kollar på förra avsnittet, så sa jag att jag skulle göra lite generator. Och börja fixa ström, och det var precis vad jag tänkte göra. Först ska jag dock... Vad är det här? Zombiehjärta, okej. Okay. Jag bara gärna hjärta under lådan. Först ska jag bara smälta klart lite ingot så här. Ska se, jag ska välja guldet så. Ska vi göra en mall. Tar och sänker de här också. Så. Blir den bra kanske? Ja, det var två som behövdes. Då ska vi se, då har vi ju 2 ingots och 6 nuggets på den. För de här ska... Gå snabbt och enkelt och stansa ut. Fått ihop, här fick jag resonating plate när jag smälte en grej. Så jag tänkte vi ska göra armor av den. Rik och jag såg jag. Jag vet inte, det är kanske jättedålig armor, men det är alltid armor. Ta på den här fin rå... Oj, oj. Den här var ju inte så fin. F5. Så. Fruktansvärt ful, men den verkar vara bra för jag får ju halva armorn av den. Så det är alltid något bra. Så en tin nugget till. Tar vi och lägger i de här grejerna här. Måste vi ha lite mer lava i den här. Det var tomt i tanken. Hade vi mer av den här 2 ingots, 3 nuggets. Broms vet jag inte riktigt vad jag ska ha till. Men jag tror man kan göra en skiftnyckel eller någonting som är ganska bra att ha. Så, den där ska inte ens vara där. Så. Och sen så. Gjorde en cast chest här. Och här har vi alla de här och så har jag fixat så man kan ta här och här. Oj. Så. Då kan vi slänga in något mer på smältning här bara. Kör vi lite nickel. Det borde funka. Ja då. Perfekt. Så, då fixar vi lite generator nu då. Jag tror vi ska ha tin, sladdar, så vi får ta och smälta lite sånt här. Och sen ska vi ha järn, det har också på mig, och sen koppar, det har vi där. Det var inte så mycket. Brons hade jag mer av, jag skulle inte smälta allting kanske. Vad har vi för grejer då? Generatorn har vi där. Ska vi ha basic machine casing,
tre iron ingots så får vi iron plates, okej. Okay. Det låter bra och billigt. Så, och sen var de bara så. Då kanske vi ska ha 9. Det är ju en bättre idé. Om vi ska göra ett block av det. Sen den. Så. Och ett batteri. De gör vi tin item casing, tin plate, tin ingot, forge hammer. Okej, okay, det är en sån. En liten hammare. Så här var det inte förr, vet jag, men så är det nu. Så. Och sen så då. Fick vi 6 sådana, det var ganska bra. Vi behöver ju några batterier att lagra strömmen på. Om vi ska kunna göra maskiner. Och sen en ugn där bara. Det ska vi nog kunna ordna sådär. Så, nej, batteriet ska vi göra först. Och sen behövde vi en sladd. Och det var ju tin cable. Så, och tin har vi där. Nej, det är inte så många längre. Just det, man måste hålla på och klippa dem och grejer. Jätteomständigt. Så, tin plate. Okej, okay. Tar vi och plattar till lite tin först här då. Så, och sen måste vi göra en sax. Är de så typ? Nej. Då ska vi se hur de gör de här saxarna. Jaha. Då behöver vi tre plates och två ingots. Det var dyrt. Smackar vi ut några sådana. Det räcker med tre. Nej. Nej, just det. Ja, nu blev det fel. Vi gör om och gör rätt. Så. Och sen så. Där har vi en liten sax. Och då ska vi klippa sönder den där. Så. Och sen kan vi ta och kasta ut någonting. Där kan vi kasta ut. Tror inte vi kommer behöva en enda platta där alltså. Då ska vi se. Då är det batteriet som är nästa steg. Så. Så. Och så var det redstone i mitten. Vad jobbigt. Den behöver vi. Så, alter redstone till mig, tack. En liten sladd. Då kan vi göra. Vi kan göra tre, va? Nej, vi kan bara göra ett. Vi gjorde inte mer. Såna. Tin item casing. Vi gör två sådana till då. Eller, ja. Ja, nu gjorde vi ojämnt. Vi kör ett till. Kan vi transportera lite ström i alla fall. Och så batteri, ugn och casing. Då har vi gjort en generator. Perfekt. Då tänkte jag att vi ska göra en macerator också, så vi kan pulverisera. Macerator. Då behöver vi basic machine casing, electronic circuit. Då ska vi klippa koppar. Nej, platta koppar måste vi göra först. Och sen klippa. Och så ska vi isolera de här sladdarna. Så, kan vi inte få stötar. Men behövde vi 6 sådana? Ja, det gjorde vi. Det var ju tråkigt. Får vi göra några fler. Så, och platta. Och klippa. Och isolera. Där ska man ju ha en maskin till sen. Det är ju underbart i sådana fall. Ja, de håller olika mycket de här. Eller kan transportera olika mycket. Det här är väl låg spänning och det här är högre. Antar jag, för det var så det funkar förr i alla fall. Iron plate, då har jag en extra inventoriet och lite redstone. Så. Och redstone och de här så. Och sen en machine casing, det var ju bara att platta några sådana här nä. Så kanske. Nej, det var inte alls som man gjorde. För det glömmer jag. Så. Och sen skulle vi ha lite flint. Det hade vi ju här, så det var ju perfekt. Och den och min lilla krets har vi där. Och sen är det sten på sidan bara. Ja. Samma recept som det var förr. Så och så.
har vi gjort en Maze Rata och en liten generator. Så då kan vi faktiskt börja pulverisera saker. Vi ska dock ställa upp det här på något passande sätt. Nu är det i källaren här. Ska vi ta fram exkavatorn. Oj, åkte vi upp i ytan där nu. Den är ganska smidig den här. Det går ju snabbt att hugga bort. Vi kör bara ett litet hörn här så länge eftersom att jag har ju en maskin och en generator. Sätter den så och sätter vi så. Jag vet att jag kan sätta dem bredvid varandra, men jag vill lagra strömmen. Så ska vi hämta lite träkol som fixade i förra avsnittet här med min Lumberaxe skogshuggaren Magnetic 3. Så. Lägger vi lite kol här. Tror att andra laddar upp. Perfekt. Då ska vi se här. Här har vi nickel. Jag ska hälla ut det. Ska vi se om vi har någonting vi kan pulverisera. LED kan vi pulverisera. Det kommer ju ta ström, men eftersom att träkol finns i oändligt stora mängder i stort sett så. Sådär. Då driver vi alltså den här lilla maskinen på ett batteri. Ska vi se, jag vet inte hur många block man kan pulverisera med ett batteri, men det ryms ju ändå 10 000 på ett. Kan man göra, finns de kvar? Heter de battery, nej, battery, hallå? Battery box, kan det vara den där? Nej. Batbox heter de kanske. Batbox har vi där. Tre batterier. Ska vi göra det innan vi avslutar? Här får vi crushed LED. Det är väldigt bra. Den här kommer ta slut nu. Precis att det räcker till den här också tror jag. Kom igen. Ja. Så, tar vi och laddar upp det här batteriet så länge. Och så gör vi två batterier till då. Ska vi se hur vad vi gjorde dem. Jag glömmer ju så snabbt. Tin casing och det var platta. Så då. Så. Blev det rätt där. Vi måste göra lite sladdar också. Och då gör vi så. Klippa. Och så isolerar vi. Så. Och behöver. Nej, redstone hade vi. Blir ju perfekt med hur mycket här. Så. Och sen går vi ner och hämtar det här batteriet. Sen har vi ju en liten elsetup här också. Det blir ju perfekt. Det borde ju då vara 30 000 EU i en badbox. Jag tror att det är tre batterier då. Snabb matematik. Jag vet, jag är jätteduktig på att räkna. Så. Fick vi någon ström med den här direkt nu? Hoppas det. Och sen för att den här inte ska gå sönder. Just det, vi måste göra en wrench till den där. Så kan flytta den. Om det behövs. Jag tror att det bara är bronset där. Och sen typ. Nej. Den där. Okej, vi är nästan rätt. Så. Högupplöst den här bilden var om man jämför med de andra. Tydliga outlines på den där. Så. Den kan vi kasta där. Så, för nu vill vi ha batboxen här i mitten. Just det, det är input och output på den. Får se vilken som är vilken, men vi kan testa. För vi kan ju ha hög spänning in den. Ska vi klara det? Ja, titta. Och sen tar vi låg spänning ut. För jag är ganska säker på att de här maskinerna går sönder om man får för mycket. Så kan vi begränsa med sladden. Och då får vi in ström här. Vi har 5,3 tusen. 40 tusen. Det var ju konstigt. Det borde det inte vara. Här kan vi lägga in armor om man behöver ladda sen också. Och då ska man ju ha en liten elektrisk ugn här också. De jobbar ju att göra. Tiden börjar ta slut här, men kan de heta Furnace? Redstone Furnace tror jag de heter. Nej, Electric Furnace. Så kan vi faktiskt göra. Fem iron plates och en ugn.
I fix, I fix. Iron plates. En till då. Så, och sen en ugn. Oj. Blev lite mycket sten där. Så. Där har vi en iron furnace. Och då ska vi göra en liten krets här då. Undrar, hade jag mer koppar? Ja. Kan bli tajt där. Platta. Då får vi två plattor och sen får vi tre. Nej, vi får bara två för varje. Då kommer vi inte ha råd. Om jag inte har någon koppar liggande. Nej, just det, den har jag smält redan. Men då har vi en iron furnace i alla fall där som vi kan elda med. Och sen kan vi slänga in våra krossade ores här. Kan fortsätta krossa där. Lånar vi lite kol. Och sen så. För den här är snabbare tror jag än en vanlig ugn. Sådär. Då har vi lite grejer kvar att smälta. Men det sköter jag off cam. Ska jag stå här i min rosa gummipyjamas. Som var jätteful men ganska bra. Och sen ska jag smälta saker tills vi ses i nästa avsnitt. Tack så mycket för att ni kollade när jag byggde lite Industrial Craft 2-maskiner. Nej, då grejerna slutar i. Nu måste de ha gjort vad jag har i den här. Alltså. Nej, jag tänkte väl. Jag trodde jag hade wasted ett block. Men det hade jag inte. Men då har vi lite ström här till nästa avsnitt i alla fall. Kan vi börja utveckla vår verksamhet här nere i källaren. Så tack så mycket för att ni kollade, så ses vi i nästa avsnitt. Ha det bra tills dess.